hej hej och välkommen till ett sprojlans nytt avsnitt av Leif G.W. Persson, vad heter det? Playgink. Jajamän, det som alltid blir gulmarkerat för att de alltid tror att vi pratar om det där viruset som är just nu. Ja. Vart har du valt? Det säger inte jag. Det gör du faktiskt inte. Nej. Jag heter Leif G.W. Persson, eller min bakterie. Jag vet inte vart jag ska välja den här gången. Nej. Du får... Vad är det här förstått? Nej, förbannat, nu valde jag det. Det gjorde du, ja. Tossigt, lille bossigt. Så det där är ju dumt. Det är jättedumt att börja i Haparanda. Ja. God damn it. Jag skulle inte valt Haparanda. Nej, hatar när det händer så att säga, va? Ja. Ja, du lille vän. Vi har väl sådär först, tror jag. Transmissions, eller vad är det du... Ja, faktiskt. Och sen så gör vi nog så här att vi... Vad är det? Vad är det här då? Vad är du då? Vi tar den där också. Because why not? Så. Du är... Så. Och sen har vi där kvar. Oj, vad var det där för någonting? Det lät någonting. Där. Ja, det är massa som låter säkert. Nu smittas det på er, kärre. Jag har 700-800 pers. Hur går det för dig? Jajamän. Nej, det går inte så bra för mig. Jag har väl smittat fel förmodligen. Jag är felsmittad. Du är felsmittad hela du. Ja. Vad elakt. Ja, det var lite elakt. Vad hände där då? Ta den där också då. Var är vippi? Smittar jag han? Jag är här. Jag smittar tydligen inte så bra. Man får ju vara lite strategisk. Ja. Ja, jag kanske ska ta och köra lite abilities där med. Ja, det kan faktiskt vara bra. Kom igen nu då, fortsätt smitta. Du hade läst om att eventuellt kommer, eller har kommit... Inte har kommit, men kommer att komma. Eller jag vet ju inte när folk ser den här avsnittet i och för sig, men att det ska komma ett mode i det här spelet där man ska inte smitta hela världen, utan man ska hindra världen från att smitta. Det är lite roligt. Det är lite roligt faktiskt. Roligt. Vippitarska roligt. Jo då, det ska man visst. Vippitarska ska ha jättemycket. Mina öra. Det värsta är barnet då. Det finns det är som är Leif G.W. Persson och hostar i ditt öra. Så, det där var... Gott folk, glöm inte tumma upp för Sveriges sämsta Leif G.W. i mitt öra. Jag lät mer som döden där. Det är jag som är döden. Jävla fläskdratt. Jajamän. Ja, Leif G.W. Persson är lite mer så här. Ja. Lite så här lätt rövinsluddrig. Jajamän. Så kan det vara. Vi tar en öl först. En öl? Nej. Jag ska inte ta en öl först, sa du. Nej, vi ska ta den där först. Aha. Du, jag är uppe i 7 miljoner och du är 80 000. Hur känns det, tycker du? Jag har nog valt fel sätt att smitta på, tror jag. Ja. Det kan man tycka. Insomniasymptom. Vad hände här? Just det glömde jag kolla om mina fått. Ja, men det har jag ju. Kul. Nej, det har jag inte alls. Aha, så där. Okej. Okay. Well. Det här går ju bra, tycker jag. Är det någon som börjar hosta och skit här? Ja, stackars Vippi. Ja, det går inte så bra för mig. Jag kör slow but steady. Du har 54 miljoner, jag har 300 000. Var det startade du på Island, eller? Ja, jag startade faktiskt inte det jag brukar starta. Jag startade på ett nytt ställe. Ja, det är samma här faktiskt. Ja, jag ser vart du har startat. Jaså? Nej, det gör jag också inte. Nu ljög du för mig. Frankrike startade du i. Nej. Nej, okej, det vet jag inte. Tyskland! Det vet Tyskland! Inte. Det vet inte du! Jo. Så jag med mitt pokerface. Sämsta pokerfacet ever. Men det är väldigt bra. 103 versus 1 miljon. Annars då? Jag tar det lite slow but steady, du vet. Det tycker jag du gör helt rätt i.
Det kan vända snabbt. Ja. Vi har varit med om värre saker i det här spelet. Ja, i världen också. Ja. Nej, jag tänker att jag kör lite slow but steady för att det är det som är viktigt, vet du, vet du, vet du, vet du. Inflammation, cyst, där. Det är våld, yes. Uff, uff. Och nej, vad tog jag nu? Du vet ju inte ens vad du tar, Chris. Jo, jag klickar i fel. Okej, säg så. Det var bara dumt. Ah, Espanja! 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 Arriba! Fan vad nära vi startade varandra. Ja, det var sjukt ändå. Jag antar att du startade i Tyskland. Ja. Ja. Jag antar att du startade i Tyskland. Det värsta med det här, kan man pausa? Nej, okej. Okay. Det kan man. Men det var inte. För att när man kör singel så är det bara pausa och så kan man lugnt och sakta tänka igenom, ja, precis. Yeah. Det kan man inte riktigt här. Nej, det går inte riktigt så. Det går inte riktigt. Du är lite Ryssland då här, Janu. Jag är lite överallt. Vad min smitta har stannat av. Ja. Så går det när man håller på och tror att man är något. Det är gamla bakterier. Ja. All statistik pekar ju på att det kommer smitta mer. Ja, vi får se. Ja, Island! Jag fick Island! Very GG. Men snälla, någon kan jag bara få åka ner där. Tack. Jädra, vad du trattar iväg nu då. Så är det. Jajamän, nu kör vi gott folk. Nu öser vi. Sådär. Jag hinner inte med riktigt, känner jag. Nej. Så nu hittar jag dig. Ja, du är duktig du. Nu försvinner han. Tackar. Bonus DNA. Nu söker vi på igen. Gött här. Amen. Det var lilla Nisse som hostade mormor i ansiktet, så att nu jävlar. Nu kör vi igång. Nisse ska ge fan i hosta mormor i ansiktet. Gott folk, hosta inte folk i ansiktet. Jag hörde om det var någon i Trondheim som hade hostat en polis i ansiktet. Han åkte dit, kan man säga. Han har gått fram och hostat någon i... Ja. Vad är det för korkade människor, du vet? Troligtvis YouTuber. Förmodligen. Reacting to hosta polis i ansiktet. Bara vänta på någon som kör en djup storytime. Hur drabbade de är. Ja. Det är en sak att informera. Nej. Det är en annan sak att utnyttja situationen. Säger jag. Hur säger du? Säger jag. Hur säger du? Säger jag. Jajamän. Jädra, vad gör du i Ryssland, Figgen? Ja, jag pillar på lite ryskt. Gud! Nej. Han vill inte bli pillad på. Han vill inte bli störd just nu. Du har problem. Ja, det. Inte lika stora problem som Ryssland. Och USA. Och Kina. Det var kul. Ja, de har problem. De har kul. Ja, de har uppenbarliga problem indeed. Nej. Okej, vänta. Måste tänka. Åh, kul att vi gör så då. Men inte det jag skulle göra. Vad var det jag tänkte göra? Så skulle jag göra. Schmack. Så gör vi. Ja, vi åker runt i världen och smittar lite dota. Sitter här i världen och sprider lite smitta. Nu ska vi se här. Jag skulle vilja komma upp i kylan. Det vill jag. Nu tar jag Grönland, vippigt. Ja, vi har smittat lite olika länder, du och jag. Ja. Jag har ju smittat 2 miljarder. Du har smittat 3 miljarder, men vi är på helt olika platser. Ja, det är min Kina och som... Du har Indien, håller på pillar i ändå, va? Jag är lite överallt, men... Ja. Jag är lite överallt där. Oj, oj, oj.
Är det så tickar? Wow, wow, wow. Epistaxis symptom. Vad är epistaxis? Multiplayer. Evolve. Yes. Cure research began. Nej, de hittar mig! Jajamän, vad bra. Ja. Fan. Den dritten du. Nej, de hittar fan mig. Nej. Nej, hittar de mig eller dig? De hittar mig. 1%. De hittade dig. Du har ju snart smittat hela världen dock. Ja, men det... Du kommer vinna den här vigen. Ja, det vet man inte faktiskt. Jo, du kommer vinna den här. Du tar ju över hela världen här. Hur då dock? Vi får se. Gör så. Ja, visst. Visst. 7 miljarder har du som smittat snart. Ja du, nu jädrar. Jajamän, nu är du där snart. Oh my god. Är vi här och pillar så är det. Jajamän, kolla vad lite jag fick. Jag har bara smittat 4 miljarder. World is focusing on curing Leif G.W. Persson. Nu så, nu börjar vi plocka av lite folk här så det. Det är inte så bra. Nej. Du ska ju inte döda någon folk. Jo då. Nej, det är inte det det handlar om detta. Nej, just det. Det kanske inte var. Du ska bara smitta folk. Ja, ja. Men ju mindre folk det finns, desto mer kan jag smitta. Ja, det är sant. Då tänker jag så här. Nu har vi hela världen här, lilla mamma. Nej. Nu du. Vad händer nu? Det vet inte jag. De håller på att forska på mig, de jävlarna. Sluta med det. Sluta forska på mig. Jag blir arg och upprörd. Oj. Men hallå, kan jag få smitta resten då? Jag vill också smitta resten. Det går väldigt långsamt här. Så jag fattar inte varför det går så långsamt som jag att smitta. Jaha, nu vet jag ju för fan. För att du har ju smittat alla. Ja. Då måste jag ju hitta någon sån här kunna smitta samma människor. Vad är det för någon jävla ability då? Nu är det kaos, är det. Nu är det kaos här i världen. Leif G.W. Persson är fan med överallt. Nu skriver en ny bok igen och igen och igen. Oh, the disease is finally hard to infect people who are infected with your disease. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Det måste ju vara den rackaren. Jajamän. Du ser, vet du. Ja. Nu klickade jag i den rackaren där. Ah, jag förlorade. Jag tänkte ju inte så, men man måste... Tyvärr, eller ja, tyvärr. Det är ju så att om du har smittat någon... Ja. Jag tänkte inte att vi spelar mot varandra, att man kunde klicka i abilities mot varandra. Det kan man ju göra. Ja. Typ, om man klickar den här så blir det lättare att smitta andra folk som har redan en smitta. Om man klickar i den här så är det svårare för någon annan att smitta någon som du har smittat. Nu ska vi se, jag hade corpse DNA som gör att jag fick mer DNA ju fler som dog. Och sen så hade jag other diseases find harder to infect people who are infected with your disease. Ja, de såg ju jag nu i slutet. Och sen hade jag också pathogen evolves target to compromise to easier to infect people who are infected with other disease. I did not. Det är på abilities, det är på... Just det, infection där, ja. Och sen symptom så gick jag från huvudvärk. Sen... vad heter det? Påverka ögonen, galenskap och psykotiska episoder. Och, psykotiska episoder? Och jag gjorde dem paranoida och blinda så de inte kunde forska lika bra. Ah. Som man gör! Ja, men det, varför inte, kan man ju tänka sig. Ja, exakt. Ja. Det var en intressant kurva ändå, just det här att jag ledde superlänge och sen bara sa det smack. Och sen så drog du iväg och sen drog jag iväg. Jag tog ju, i och med att jag startade Tyskland som är urban, tror jag. Då tog jag råtta första jag gjorde. Och då smittade det mer i städer. Jag valde ju Spanien av misstag. Det var inte meningen. Kan det gå? Ja.
kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon eller någon annan dag i något helt annat. Det finns massor att klicka på. Klicka på. Och titta på. Tjalalala. Så är det faktiskt. Ha det bra! Hej då!